Då sätter vi igång den tredje kvartsfinalen mellan Luleå och Jämtland. Jämtland i vitt, Luleå i blått. Collins. Samba, lång trea. Den sitter där den ska i alla fall, även om inte straffkastskyttet var kalibrerat. Snabba händer igen. Det här är fint spelat. Tim Kearney. Tufft läge för Jämtland. 5 poäng. Sätter han den här också? Det gör han! Denzel Andersson! Ja. Mycket sidled. Bra jobb Kearney. Och han får i den också. Nu går det mesta Luleås väg. Stoppa han nummer 34. En lätt pjäs att flytta på. Kan han vara så bra just nu? Ja, det kan han, Denzel Andersson. Jag vill bara titta på han. Vad är det som händer? Vad är det som händer? Makalöst bra här i den andra perioden. Den där missmatchen i försvaret straffar sig. Luleå bara kan plocka ner andra här. Collins snurrar med Daniel Johansson. Lycka för Kearney där. Sean Dania. Lägger i 2 poäng. Misslyckas. Får ingen foul med sig heller. Inte med han där, slog i. Oj! Så bra! Så fint! Smith. Det tog lite lång tid innan han bestämde sig för vad han skulle göra. Gustav Hansson, 2 poäng. Jag kan inte sätta en till, va? Nej. Han tar det lugnt i alla fall. Hansson. Där då. Kan han sätta den också? Ja, det gör han! Luleå över 100. Det är den första slutspelsmatch i år som har... Denzel Andersson söker korg. Får inte med sig det. Paulus. Lite för lång. Ja, Myers. Plockar upp den. Åh, oh, vilken räddning! Sätter han den också, det gör han! Wow! Slut bra passning. Sjungan jag får lägga i om det blir matchens sista poäng. Det är 20 poäng. Jimmy Larsson släpper ifrån sig den. Går han före. Han får inte med sig den sista. Matchen är slut! Det slutar 110-80, 30 poängs seger för Luleå. Men det är bara 2-1 i matcher för hemmalaget. Det spelar ingen roll hur mycket man vinner med i den här matchen om man förlorar nästa med en. Det är i alla fall utjämnat till 2 lika, men vilket statement efter förlusten senast.